Nu har jag mycket här på. Hej och välkomna till det här samtalet med Oskar Sikosonovas. Vi som markerar här är skådespelaren Torkel Pettersson som har arbetat med Oskars i 2 uppsättningar. En uppsättning av Sarah Kanes pjäs Cleansed som heter Befriad när det gick på Elverket här 2003. Som jag också arbetar med. Jag heter Jakob Pyrvall och är dramaturg. Och så har vi med oss vår översättare från ambassaden. Den andra uppsättningen var Silversjön som jag var med också. Som Oskar såg för 3 år sedan. Eller 2 år sedan. Vi kommer hålla på här ungefär en halvtimme så att klockan 10 ungefär så rundar vi av och jag tänker att vi börjar prata lite grann, ställa några frågor till Oskar och sen så får ni möjlighet att komma in med era frågor om en stund. Då skulle jag vilja börja och fråga dig Oskar hur du skulle vilja beskriva den teatertradition som du har lite. Finns det några förebilder där och finns det saker som du kanske strävar bort från? Norėčiau iš pradžių paklausti, kaip vadinasi jūsų teatro stilius, tradicija, pagal kurią jūs dirbate, ko jūs siekite ir ko norėtumėte atsisakyti? Oskar Koršunovo teatras. Oskaras Koršunovas teatras. Iš esmės mes... Ni har hållit på i 10 år nu med teater. Jau 10 metų daugiau su jūsų teatru. Jo. Su 10 metų maždaug dirbam ir čia mane, aktoriai, kurie yra, tai jie jau 10 metų dirbam. De skådespelare som är här, de alla har arbetat 10 år. Ir jeigu kalbėti iki ko mes priėjom per tos 10 metų, tai vat jie maždaug šiandien ir matė, iki ko mes priėjom. Om man vill säga vad som har åstadkommit, det kan man se här på scenen idag, vad man har kommit fram. Tai yra galima sakyti, kad jie labai daug ko atsisakėm per tos 10 metų padarėm daug spektaklių ir tokių pastatyminių spektaklių, daug kas ir matė, mes rodėm čia ir Stokholme, ir Romeo ir Džiulieta, ir Meisterė ir Margarita. Ir iš tikrųjų labai daug dėmesio skirta buvo ir judesiui, ir muzikai, ir kostiumams, ir scenografijai. O čia mes matom faktiškai vieną aktorių prieš žiūrovą. De har gjort under tiden några uppsättningar som Romeo och Julia, Meister och Margarita, där det var stor vikt för rörelse, musik, kostymer. Och här ser man bara skådespelare ställt emot publiken. Det är man här åstadkommit. Ta prasme, kažkokiu keliu, kuris galų gale mus atvedė prie mnogo aktorius. Prie mnogo nervų aktorius. Det är vägen som lett till en naken skådespelare av skalet. Toks posūkis stiprus buvo pas mus tai spektaklis Hamletas, kur spektaklis prasideda nuo to, kad ten jau faktiškai kaip ir nebėra nei scenografijos, nieko, yra tik tai grimo staliukai. Ir aktoriai sėdi prie grimo staliukų ir spektaklis prasideda nuo to, kad jie žiūri į veidrodžius, renkasi publikai, jie žiūri į grimo staliukų veidrodžius. Ir spektaklis prasideda nuo to, kad jie klausia, kas tu esi, kas tu toks. Kas tu esi, jie klausia. Ta prasme, jie klausia kaip savęs kaip žmogaus ir kaip aktorius savęs klausia, kas tu esi. Det börjar med uppsättning om Hamlet, där allt börjar genom att skådespelarna sitter framför speglar kring förbereder sig. Och de ställer en fråga, vem är du? Och de ställer den frågan både till sig själv och till andra. Och
Och det är startpunkten på nattvarden eller Tai ir buvo pradžia, kuris būtent pakeitė tą jūsų dugnę. Ir čia šitie aktoriai, visi, kurie vaidino Hamletą, čia yra tokia komanda, visi vaidina iš šitam dugne. Čia toks gal dar sekantis žingsnis på Hamlet. Alla som spelar till Hamlet är här med och det är som nästa steg i den här uppsättningen. Men även om den här föreställningen då går mot ett mer som att säga, en avskalad form då, inte lika mycket musik och koreografi kanske som i en del av Oscars tidigare föreställningar, så har jag ändå ett intryck av i alla fall de föreställningar som jag har sett då, Miranda och Romeo och Julia till exempel, att musiken är en väldigt viktig komponent. Jag vet också att du har ett långt samarbete med Gintaras Sodeika till exempel. Hur skulle du beskriva musikens betydelse för dig? Nors ir išgrynintas tas vaidinimas, vis viena žinau per jūsų kitus spektaklius, kad labai didelė svarba yra muzikai. Bendradarbiavo su Gintaru ir klausė, kokia muzikos įtaka yra. Muzikos buvo labai, mūsų teatrai buvo labai svarbi muzika. Šitam spektakliui kaip tik yra tos muzikos mažiau ir jinai prieka nedidelė, tarkim, rolę. Det var alltid viktigt med musik i hans teater. Just det här uppsättningen blir mindre musik och det spelar mindre roll. Mes įsivaizdavom muziką kaip labai svarbu komponentą, kuriant teatro iliuziją. Man föreställer musik som en jätteviktig komponent genom att skapa teater. Dažnai teatre muzika atlieka tokį vaizdą, iliustruojantį vaizdą, toks muzika tarsi tarnauja veiksmui, pas mus muzika visuomet būdavo lygiavertis partneris veiksmo ir sceninio vaizdo. Musiken jämställs som likavärdig till handling i hans teater. Tai galbūt buvo galima labiau jausti iš Mirandos, kur muzika iš tikrųjų atlieka labai daug funkcijų. Det kunde man nog känna mer och bättre i Miranda, där musiken gjorde en stor funktion. Pavyzdžiui, labai daug tokių, netgi, tai net ne muzika yra, o tam tikras pastoviai kūriamas garsinis vyksmas. Apie Miranda. Just i Miranda, det är inte musiken som är viktig, det är skapelse av ljud. Jos pagalba tarsi kūriamas kaip koks 25 karas, ta prasme, veikiamas žiūrovo pasąmonė. Yra tam tikri žymi garsai ir įvairūs garsai, kurie tiesiog fiziškai žiūrovo. Man försöker komma till undermedvetna. Plius dar yra tokių dalykų, kurie galbūt Švedijos žiūrovams ir nesako nieko, bet mūsų žiūrovams labai daug kas sako. Pavyzdžiui, ten yra visi pinama radio svoboda, tai yra tarybiniais laikais vienintelė tokia sąsaja su laisvų pasauliu, su vakarų pasauliu buvo, ką klausė daug žmonių. Det kanske inte, svenskar känner inte igen den här just på våra tider. Det var frihetens radio som de flesta lyssnade, som ville ha lite annan syn. Och det är det vi känner jättemycket igen. Arba programą Vrėmė garsas, kuris iš karto visus numeta grįžimą į tą kitą pasaulį, į rytinį pasaulį. Eller den här sovjetiska Vrėmė-programmet, Aktuellt, liknande, som man känner igen den här musiken, som slänger dig tillbaka till den världen. Komponenter i Miranda, föreställning Miranda, som också är med på festivalen. Tai prasme, daug tokių dalykų, kurie asociatyviai veikdavo ir kurdavo kažkokias tai laiko dimensijas. Det är det som gjorde att man kunde känna igen sig i viss tids
väldigt intressant tycker jag det du säger om det undermedvetna. Att man upplever så starkt att det kanske är fel att säga musik utan det är mer ljuddesign. Men det är ju ljud som, alltså jag upplever att Oskar är väldigt intresserad av, det är i alla fall min upplevelse av att hitta kontaktytor mellan fantasi och verklighet, dröm och verklighet. Mycket svensk teater är antingen ganska naturalistiskt eller så är det mer i drömspelsform. Men jag upplever att Oskar hela tiden i sina föreställningar vill väva upp de här två och att musiken är ett sätt att öppna en dörr mellan de här två världarna. Skulle han hålla med om en sån beskrivning? Jakovas sako, kad jisai supranta jūsų veikalus, jūsų pastatymus, kad pastoviai norite suvienyti fantazijas su realybė. Kai būtent Švedijoje yra arba viena linija, arba kita, o jūs pastoviai stengiatės juos sujungti, perpinti. Ir būtent muzika, tai irgi turi daug įtakos. Klaus, ar jūs su to sutinkate? Ja, Malin. Jag tänker på Oskar, du är, vi är lika gamla, jag behöver inte avslöja, men vi är ganska unga bara. Jag tänkte på det här med, du har ju gjort så en komedkarriär kan man säga, du har ju gjort så otroligt mycket teater på ganska, eller hållit på länge, gjort stor framgång i hela världen, hela Europa och du turnerar hela tiden med massor av föreställningar. Jag känner lite grann, alltså kan du ibland känna att jag tänker, vad ska du göra nu när du är bara 42 år, känner du dig mätt på något sätt om du ska fortsätta med teater? Vad är det som är specifikt bra med teatern? Varför vill man ha den som språkrör så att säga? Jūsų karjera labai greit iškilo, labai daug dirbat su teatru. Är det en självklarhet att fortsätta? Ar jūs savaime aišku ir toliau dirbsit su teatru, nes jūs jau esate pasiekę ir kas bus toliau po to? Tarptautiniai pripažinimai. Nu, svarbu kelti su užduotis, su iššūkius. Taip, ta veikla gali tapti rutina ir teatras tampa rutina, kasdienybė, tai blogai. Det är viktigt att ställa upp mål. Och det ska inte bli en rutin, det man vet om teater blir rutin, det blir bra. Negalima, jeigu eini kažkokiais išmintais keliais, viskas tampa staiga labai negyva. Om man går den enkla vägen som alla gått, plötsligt blir allting inte levande. Inte det. Nej. Negyva. Är du alltid övertygad om att just, alltså man brukar ofta jämföra konstformer så här, att teatern är den ultimata mixen av lite grann det som Jakob var inne på, som jag upplever också i samband, men inte bara musiken utan jag upplever att texten, skådespeleriet, bilden, ljudet ofta har liksom samma värde i Oskars uppsättningar och att det är det som är, att det är den ultimata konstformen för honom. Ar teatras tai yra ta meno išraiškos forma, kurią jūs norėtumėt daryti, norėtumėt kurti, būtent kaip jūs minėjot, kad susipina ir muzika, ir judesys, ir vaidyba. Ar tai yra ultima, aukščiausias meno išraiškos forma? Taip, jeigu apskritai teatras, kai teatras tampa, o jisai toks gali būti, kai tampa instrumentu, suprasti save, suprasti pasaulį, suprasti savo laiką, tada teatras tampa įdomus tiek kurti jį, tiek matyti jį. Det är intressant
både att skapa och se teater när teater är en instrument. Instrumentų suprasti save. För att förstå sig själv. Suprasti gyvenimą, suprasti laiką. Förstå livet, förstå tiden. Tada teatras jisai nenuobodus, tada jisai įdomus. Ir patiems kūrėjams ir žiūrovams tuo pačiu. Då är teater inte tråkig för alla skådespelare och för åskådare. Ir kai mes bandom atsakyti iš tikrųjų teatro pagalba į esminius savo egzistencinius klausimus, tada tu turi satisfakciją kažkokią. Iš veiklos, iš to darbo, iš tos kūrybos. Man blir nöjd när man kan svara på de här existentiella frågor på teater. Šiaip taip yra biškai beprasmiškai užsiminėti. Tikrųjų yra daug laiko reikia praleisti tokioje juodoje dėžėje, juodoje salėje, reiškia, kai, tarkim, blogas oras, bet geras oras. Annars blir det meningslöst och tråkigt att vara instängd i en svart låda. Speciellt om det är fint väder ute. To reikia jeigu tu to juodoje dėžėje sėdi ir keli savo svarbius klausimus, savo esminius klausimus, bandai juos atsakyti, tai įdomu. Om man sitter i en svart låda och ställer de här jätteviktiga frågor och försöker svara till dem, då blir det intressant. Tada atsiranda kažkokia prasmė. Då kommer en mening. Ir šiaip teatras yra tarsi, tarsi ne visai kažkas tikro, o pareikalauja labai daug tikrų jėgų, ir laiko, ir gyvenimo, ir be galo daug darbo, ir daug pastangų, ir atrodo, kam visą tai. Teater, det är något overkligt som kräver extremt mycket verklig energi och arbete och tid. Och annars så kan man fråga varför gör man det? Kan det vara så också att svaren inte alltid är så viktiga, utan att det kan också vara att ställa frågorna? Jag tänker på när ett flygplan störtar, så är det viktiga är ju att hitta den svarta lådan just för att försöka få något slags svar om vad som aktuellt kan hända. Jag känner i den här föreställningen som vi precis har sett, så ställs det en massa existentiella frågor, men det levereras ju väldigt få svar. Och det tycker jag är skönt. Det kanske inte var en fråga, men... Ja, men det kan man bara säga. Jag tänkte på en sak när jag såg den här föreställningen. Я sako, kad kartais net ir gera, nors negauni jokių atsakymų, ateiti į teatrą pažiūrėti, kur yra daug klausimų užduodama. Kaip šitam vaidinime yra daug užduodama sisteminių klausimų, bet ne tiek daug atsakymų. Kartais ir tai yra gera. Ja. Det är så. Det var jag. Hur känns det? Det var något som slog mig så här. Det kändes som att det var ett väldigt äkta, naket skådespeleri i den här föreställningen. Alltså ärligt på något sätt. Jag ska fortsätta sen, men det kanske blir en längre. Tai buvo labai tikras, išgrynintas vaidinimas. Och då undrar jag så här, för det blir lite paradoxalt så här, speciellt när det handlar om så utsatta människor som kanske de som är alltså lägsta i samhällets samhällsskala, att man som publik ändå, alltså jag tänker om man hade varit med här på riktigt, eller de möten jag själv har med sådana här situationer där någon börjar skrika eller dansa framför en som är full, och då skrattar jag ju inte alls. Jag tycker bara att det är extremt jobbigt, och alltså du vet, det är någonting intressant i det där, liksom, vad händer i en teatersalong? Det blir ändå någonstans, även om ni strävar efter äkthet och ärlighet och vilket det var, fast det var samtidigt ett stort artisteri, som jag ser det, ett stort skådespeleri, och det liksom är en distans, man vet att man är trygg i teaterlokalen. Det blir inte obehagligt på samma sätt som ute i världen, fast jag menar
att ni strävade ändå efter den här äktheten och sannheten i skådespeleriet. Och liksom, kan man, vad känner Oscars inför det? Liksom, jag tycker det är väldigt intressant. Förstår man vad jag menar? Ja. Kad siekite to tikrumo savo vaidybą. Ir kaip čia matome, kad žmonės parodomi žemiausios klasės, kurie geria, kurie blogai jaučiasi. Nors mes sėdėdami ir juokėmės, kai jie šitaip elgiasi ir dainuoja. Dėl to, kad jaučiam tą saugią distanciją esant teatre. Bet jeigu realybėj, tai visai yra jausmas. Kaip jūs tą siekite, kaip jūs kuriate, norėdami pasiekti tą tikrovę parodyti? Viena iš tokių esminių šio darbo tikslų ir buvo pasiekti maksimalų tikrumą ir nuoširdumą, kiek tai įmanoma yra. Det var max-målet att komma fram till äkthet och ärlighet i den här föreställningen. Gorkis apskritai ir ypač su šita pjese jisai tarsi reikalauja labai tikro santykio ir labai tokio Gorki, han ställer fram ett mål att ha en kontakt, en ärlig kontakt. Realaus, tokio tikro, su personažai, su gyvenimu. Att man ska känna äkthet med livet, med personager. Ir čia neužtenka vien tam, kad vaidinti, nes čia įdomus dalykas pas Gorkį yra tarsi dugnas, bet tame dugne žmonės, kurie viską praradė, kurie yra pačiam dugne, jie tarsi jie gali kvestionuoti visas vertybės, esminės vertybės ir kalba eina apie esminės vertybės. Det är något intressant med Gorki, just människor som finns på botten, de ändå ifrågasätter de här värderingar. Ir kaip tai susitapatinti su tais žmonėmis iš tikrųjų yra labai, su tais personažais yra labai sudėtinga. Och att man ska känna igen sig just i de här personagerna, det blir svårt. Tam neužtenka vien tik tai gerai vaidinti. Det räcker inte att de ska vara bra skådespelare. Ir vienas iš, aš stačiau dugną Osle, nacionaliniam Oslo teatre. Ir ten viskas buvo kaip ir gerai viskas, bet aš likau nepatenkintas to darbo iš esmės. Han har gjort samma nätverket i Oslo och man blir inte nöjd med det arbetet. Nes viskas vyko ne va už ketvirtos sienos, viskas vyko ne va, tai mes bandėme imituoti tą laiką, to laiko personažus ir taip toliau. Ir va ten aiškiai pasimatė, kad tai yra ne tas kelias, neįmanoma tokiu būdu dabar šiais laikais dirbti ir statyti ir kurti tą teatro iliuziją. Han försökte föreställa just den tidens personager och det gick inte så bra för att man kan inte göra det i dagssituationen, i dagsläget. Ja, dėl to šitam darbe mes atsisakėme labai daug dalykų, kurie sakėm scenografijos faktiškai. Atsisakėm ketvirtos sienos. Därför man har sagt upp många andra rekvisita, scenografi och fjärde vägen. Ketvirtos sienos. Ja, fjärde vägen. Toj salėje, kur mes vaidinam, iš tikrųjų čia yra didesnė salė, kur mes vaidinam Lietuvoje, ten yra salė iš viso, yra nedidelė, žiūrovai sėdi tiesiog kitoj pusėje stalo, vos net tokį atstumą nuo aktorių. Jau pats tas atstumas, jisai nebeleidžia meluoti, jisai padaro visišką akistatą su žiūrovu. I Litauen spelar man ännu närmare, ännu mindre sal. När man sitter på andra sidan av bordet, då går det inte att ljuga. Man blir
anställd mot ansiktet. Fjärde väggen är alltså att ni finns inte i fjärde väggen. Men om Fare de și nu, nu că strecke pe tesian. Jo, jo. Cât nu rejuvam. om de nu var så helt äkta där, varför skrattar man när man inte hade gjort det på riktigt? Det är det jag undrar. Alltså, vad är det är intressant som exempel på vad teater, alltså hur den kommunicerar med publik, vad det finns för problem i det, tycker jag. Когда Just žmonės tom tilfellu. juokiasi, jeigu tai yra taip nuoširdu ir taip atvira, kada žmonės juokiasi vis dėlto. Kodėl žmonės juokiasi, čia iš jūsų sudėtinga atsakyti šitą klausimą. Kas tai yra per reakcija? Vis tokia gan kvailoka reakcija. Juokas, atsakyti klausimą, kodėl žmonės juokiasi, apskritai sudėtinga. Det är svårt att svara på frågan varför människor skrattar. Bet apskritai juokas yra viena įdomiausių tokių reakcijų. Ir teatre, ten, kur yra geras teatras, ten visuomet yra juokas. Men skrattet, det är en bra egenskap. Där det finns teater, det finns skrattet. Nes dažniausiai mes juokiamės iš tam tikro netikėtumo. Mes tokiu būdu galbūt apsiginam nuo to, kas mums yra netikėta ir nuo to, kas mums yra nelaukta. Genom att skratta så försöker man försvara sig själv från det som är oväntat. Čia galbūt per šitą spektaklį to ir nelabai gavosi, bet pavyzdžiui Lietuvoje, ypač per pirmus spektaklius būdavo, kad žiūrovas pradėdavo juoktis dar net neprasidėjus veiksmui ir nepradėjus kalbėti aktoriams. Ta prasme, jie pradėdavo juoktis, nes nuo to atstumo vien dėl to, kad jie taip arti sėdi aktorių, galima sakyti, reiškia. Ir tai, kad aktoriai žiūri jiems į akis, o ne kažkur tai. Ta prasme, neapsimeta, kad jų nėra. Jau vien tai iššaukdavo kažkokią tai savigynos reakciją ir to pačiu juoką. I Litauen så skrattar människor till och med innan teater, vilket för att man sitter så pass nära och skådespelare och de tittar rätt i ögonen. Och därför känner man viss självförsvarsmekanism och börjar skratta. Šiaip juokiamės mes žinai iš tokių tragiškų dalykų. Taip, kad juokas yra gera žiūrovo reakcija, aš taip sakyčiau. Man kan skratta från tragiska händelser och det är en bra reaktion. Ir juokas visuomet atveria žiūrovą, kažkas galima sakyti pasąmonę, jis gali žymiai giliau suvokti tai, kas vyksta. Skrattet öppnar en viss undermedvetna hos människan, vilket gör att man kan lättare förstå vad som händer. Jag ser att tiden börjar rulla iväg här, så att jag tänkte att vi skulle upphäva den fjärde väggen här och släppa in er allihopa i samtalet. Och så känner jag välkomna att ställa frågor till Oskar. Så han frågar där. Berätta lite om hur den här texten har kommit till. Är det improvisationer, är det författaren, alltså det här som är utöver Gorkis pjäs och berättelse? Frågan är alltså hur har texten kommit till? Vad är utöver så att säga Gorkis text? Hur har den processen sett ut? Tippas radiotextas. Vill någon så Gorka texten? Pjese, ja. Jo, čia yra ne visa pjesė paimta Gorkio, tai yra pagrindė mes remiamės ketvirtų veiksmų, paskutinių veiksmų pjesės. Man tar sista akt i Gorkis pjäs, fjärde akt. Ne visa pjesė paimta. Inte hela, en del. Tai yra paimta situacija, jie galbūt girdėjo, kad po to, kai išeina Luka, po to, kai išeina senis. Efter att Luka har gått, det är allt som händer. Jo, Luka jiems suteikė vilties
tiems žmonėms, kurie viską praradę buvo, jiems suteikė vilties. Luka ger dem hopp, de som har förlorat allt. Det är det som ger dem hopp. Jeigu kas nežino pjesės, tai aš galiu trumpai pasakyti, kad į tą prieglaudą ateina žmogus, kuris tiki Dievą ir kuris yra tarsi šventasis, toks piligrimas užeina į namus ir jisai pradeda, ir jisai kalba, kad tiem žmonėm, kad ne viskas yra prarasta, jisai suteikia tam tikrą viltį. En kort berättelse vad som händer i pjäsen, det är väl att det kommer en människa till Natthärbärget som tror djupt på Gud och säger till alla andra att det inte alltid är förgäves att man ska tro det. Po to taip išeina, kad jis netikėtai dingsta tas žmogus. Och sen blir det så att han försvinner helt oväntat. Plius vyksta žmogžudystė šitose namuose. Sen blir det en mord i det där huset. Ir mes turim kaip tik šitą spektaklį mes pradedam po tos situacijos, kai jau tas šventasis yra išėjęs. Så det här händer efter att det här helgon har gått. Tai yra ketvirtam veiksme atsiveria dugno dugnas. I den här fjärde akten öppnar sig bottens botten. Tai yra, jeigu, pavyzdžiui, mes žinom visi gerai Beketo belaukiant Godo, kur žmonės tarsi laukia Godo, tarsi laukia ateinant. Tas Godo neateina, bet jie gyvena laukimu ateinančių Dievo. Vi känner igen Beckets pjäs, väntan på Godot, där man sitter och väntar på Godot. Jo, jie gyvena Dievo laukimu, Godo neateina, bet jie gyvena Godo laukimu. De där människorna som väntar, de lever på väntan på Godot. Ja. Jo, tarsi ateinančių Dievo laukimu gyvena. Som ett Gud ska komma. Tas laukimas yra absurdiškas, nes jie laukia, nesulaukia, bet jie laukia. Väntan är helt absurd, men de väntar och väntar och... Tai va, čia yra situacija dar tragiškesnė, nes tas Godo išėjo. Det här är mer tragiskt, för att Godot har lämnat. Luka išėjo, tarsi Dievas išėjo ir jie liko visiškai, kaip minėjau, dugno dugne. Luka, Guden, Godot har lämnat och då lämnas de kvar på bottens botten. Vat nuo to mes ir pradedam šitą pjesę. Och här börjar allt i föreställningen. Fler frågor? På. Men det, Anna? Frågan var väl kring texten. Han frågade kring texten om det var skillnad. Måste börja där? Ja, det var det som var frågan. Jag tycker inte du kunde svara på det riktigt. Vad sätter texten? Det låter tipstext och blomma. Om du har tillagt någonting eller någonting. Är det improviserat på texten? Ne, tekstas neimprovizuotas, tekstas yra, jeigu aš teisingai suprantu klausimą, tai jie visai neimprovizuoja teksto, jie kalba apie... Det var inte improviserat. Och ingenting till. Hamlet är tillagt en bit ur Hamlet, fjärdeakten. Jie kalba, tik tai kitas dalykas, kad vienas iš svarbiausių uždavinių tai buvo paversti Gorkio tekstą kaip savų tekstų. Bet tai yra vis tiek Gorkio tekstas, tai nėra improvizuotas jų tekstas. Det var viktigast att ändra Gorkis text till egen text, men det är Gorkis text, det är inget annat. Nu har jag 2 frågor här, så får vi avrunda sen. Så Anna först och sen du här. Jo, vi hade en föreställning för många år sedan här i Sverige som heter Personkrets, som Lars Norén gjorde. Som också på ett sätt är ett syskonskap för det här med vilka människor som skildras. Och där man som publik i Sören Brunnesrud satt också väldigt involverad med de här personerna. Och jag är lite nyfiken på hur du tänker kring publiken. För många av oss som sitter här och tittar är ju medelklass. Och tittar liksom på en klassberättelse. Och om du förhåller dig till tanken om vilka som ska sitta och titta på verket när du gör verket. Eller om du låter verket ta sin egen väg. För det är lite som, tycker jag, som en personkrets. Att det var ju en 6 timmars föreställning, men vi blev involverade i öden med, på olika sätt. Så hur tänker du kring ditt förhållande till publiken? Referuoja į Lars Norén, režisieriaus pastatymą, kur irgi žmonės sėdi šalia, ir visai šalia. Klausia, kaip jūs dirbat su publika? Ar jūs galvojate apie publiką dirbdami? Nes tai vis viena ateina vidutinė klasė, kurie sėdi ir labai arti žiūri.
Jo, galvojam, neišvengiamai galvojam. Om du tänker på publik, ja, vi tänker visst på publik. Hur tänker du på det? Klipp ska vara. När du skapar ett verk Klipp det till att vara. som detta, som det är. Shita, ansikte. Kompleksiškai. Komplex. Yra daug labai iš tikrųjų, daug labai sudėtamųjų dalių, reiškia, kaip vis dėlto. Viena iš jeigu aš kalbėjau apie tikrumo siekimybę, tai yra taip pat ir galvojimas tuo pačiu ir apie publiką, nes jeigu mes sukuriam tikrumą scenoje, tai mes automatiškai prikaustom žiūrovo dėmesį. Det är en komplex skapande process. Man tänker på komponent, publiken som komponent. För att om man skapar den här äktheten på scenen, då blir det nära reflekterat till publiken. Jeigu mes išdrįstam žiūrėti žiūrovų į akis, publikai į akis, mes išdrįstam eiti į tiesioginį kontaktą su publikai. Om man vågar att titta rakt i ögonen på publiken, betyder att man vågar gå fram i kontakt med publiken. Ja, mes sakom, kad tai vyksta čia ir dabar. Det händer här och nu. Mes netgi duodam publikai tikrą degtinę gerti. Vi ger äkta vodka till publiken till och med. Tai yra aš nekalbu apie kažkokius pigius triukus, jie visuomet įmanomi, reiškia. Bet aš kalbu kaip tik apie tikrą, kiek įmanoma tikrą bendravimą su publika, tikrą komunikaciją su publika. Tai yra tai, kas atsiranda tarp aktoriaus ir žiūrovo, tai yra teatras. Tai yra svarbiausias dalykas ir apie tai negalvoti, aišku, negali. Jag pratar inte om några viktiga tricks. Det som händer mellan publiken och skådespelare, det är det som är viktigast. Och det kan man inte strunta i när man arbetar. Frågan handlar om klass. Alltså om det finns en komplexitet i att de som framställs är underprivilegierade och vi är privilegierade. Min fråga har direkt anknytning till det, så vi kan öva in den. Ja, men ställ den. Ja, varsågod. Jag undrar liksom det får bli den sista frågan dessvärre. Ja. Jag undrar om de har spelat den här för publik som lever i liknande situationer som det här, och i så fall vad reaktionerna är. Jūs vaidinate publikai, kurie yra tokia pačia situacija kaip aktoriai, būtent tai žemesnioji klasė, ir kokios yra reakcijos. Ir būtent klausia, kaip Šiaip mūsų teatras, galima sakyti, jis yra demokratiškas teatras ir mes vaidinam įvairiai publikai. Vi spelar för blandad publik, det är demokratiskt teater. Ateina labai įvairi publika, įvairios ir amžiaus, ir įvairi publika, reiškia. Ateina galbūt ir vargingesni žmonės, ir tokio ypatingo tikslo, kad mes turėtume tikslą bendrauti su tam tikros, tarkim, užribio žmonėmis, kurie yra, reiškia, panašiai kaip pavyzdžiui, būtų kaip šitie personažai. Tokio tikslo nėra. Yra specialaus tokio tikslo mes nekeliam. Kiekvienas mes viduje esame pakankamai turim savo dugną. Ir mes supiliuojam į tą dugną, kuris yra mumise. Ir kiekvienas mes viduje turim tą galimybę atsispirti nuo savo dugno, kai mes pajaudžiam dugną ir pakilti. Ir tai yra svarbu mums. Det kommer olika människor till de här föreställningarna, unga och lite äldre och lite rikare och fattigare. Men man skapar inte det, försöker inte visa till en viss sorts publik.
vem som helst kan komma. Det de vill visa att det finns en livsbotten i varje människa, varje klass, hos varenda en. Och att man ska ha kraft och sparka sig från den här botten. Čia yra kalba ne apie socialinį dugną. Det är inte den här sociala botten som handlar om. Bra, då får vi säga tack så mycket för att ni kom. Om ni vill fortsätta diskutera och debattera så är festivalbaren i Marmorkvarnen öppen.